Hur bra är du på att se detaljer? Jag kan säga så här, något är fel i den här videon. Kan du se det? Vissa kanske tror att videon är helt normal, men något är fel i den här videon. Det garanterar jag dig. Om du är en observant person så kommer du hitta ett fel i den här videon. Hittade du det? Kommentera nedan. Hur färgblind är du? Kan du läsa vad som står här? Ja, här får du nog titta riktigt noga. Det är ganska otydligt faktiskt. Frågan är om du ser vad som står här. Ja, frågan är om du kan läsa detta. Den här är faktiskt sjukt svår. Ja men, grymma grabbar om man säger så. Är du tjej, då borde du förstå de här bilderna. Vad heter de ens? Jag vet inte ens vad de heter och jag har ingen aning om vad ni använder dem till. Svarta fläckar, det kan ju vara för någonting i ansiktet, typ smink eller någonting. Att håret fastnar, jag vet inte fan. Jag vet inte, målarfärg på handen. Är det smink också eller? Nagellack eller något? Ja, jag vet inte. Vad kallas det? Puder? Att du inte... Jag vet inte. Att du har kastat den i marken eller någonting. Jag har säkert så jävla fel. Jag vet inte, den har torkat ut. Vadå, det är en järngrej liksom. Det är ju bara en sån här metallbit som går... Alltså är jag helt dum i huvudet? Förmodligen, men ja. Ja, men jag tror att jag kan konstatera att jag inte är tjej i alla fall. Så långt jag vet. Är du 100% tjej? Är du kille? Tydligen så förstår bara killar de här bilderna. Ja, men jag är med. Jag är med. Schackmatt. 100%. Ja, jo. Ja, boys. Vad säger ni? Det måste ju vara någonting med... Ja, just det. Alltså, typ sant. I alla fall när man var yngre. Vadå, det är steg. Det är kul. Alltså, det är så här, man vill förvirra mördaren bakom sig, liksom. Så därför tar man ett steg åt sidan. Jag vet inte. Kanske att pungen har fastnat på ena sidan av benet. Så att därför måste du ta ett steg ut, liksom. Ja. När man klipper sig. Och så drar man i nacken. Det måste vara det, va? När man har en fade, liksom. Det var jävligt länge sedan jag hade det, men... Och bara dra så i nacken. Det är riktigt bra grejer. Hur mycket kille var du? Hinner du svara på gåtan innan jag ger dig svaret? Vad väger mest? 1 kilo fjädrar eller 1 kilo tegelstenar? Svarade du tegelstenar? Då har du fel. Båda väger lika mycket. Heter det en rak kurva eller 1 rak kurva? Kompis, det finns inga raka kurvor. Så inget av det är svaret. Hur många månader har 28 dagar? Det är inte bara februari. Det är alla månader. Hur mycket är dubbelt av hälften av 250? Ja, delar vi på 250 har vi 125. Dubblar vi det igen, då har vi 250. Svaret är 250. Innan Mount Everest upptäcktes, vilket berg var det högsta i världen? Mount Everest var såklart världens högsta berg. Tyckte du om det här? Ja, men se till då att följa mig och dubbelklicka på den här videon så blir det bra. Ha det bäst. Hur snabb reaktionsförmåga har du? Försök att så snabbt som möjligt klicka på skärmen för att pausa när knappen blir röd. Lycka till. En gång till. Bra jobbat. Hur gick det för dig? Hur lika tänker vi egentligen? Säg det första du tänker på när du läser det här. Säg ett nummer mellan 1 och 10. 7. Säg en färg. Orange. Säg en grönsak. Gurka. Säg en frukt. Banan. Melon. Kiwi och si. Tron. Säg ett land. Finland. Säg en sport. Fotboll. Säg en TikTokare. Revenite. Hur lika tänkte vi egentligen? Kommentera nedan. Är det här en fake person gjord av AI? Eller är det en riktig person? Om du gissade på att detta var en riktig person, då har du fel. Den här personen är faktiskt fake. Den är gjord av AI. Är den här personen gjord i AI eller är det faktiskt en riktig person? Tror du eller ej, men det här är faktiskt en riktig person. Är det här en riktig person eller är det en person gjord i AI?
Svarade du att det var en riktig person, då har du fel. Den här personen är AI-genererad. Är det här en riktig person då? Eller är den också fake? Trodde du att den var fake? Det här är faktiskt en riktig person. Den här personen då? Fake eller riktig? Den är fake. Den är gjord av AI. Hur många lyckades du gissa rätt på? Skriv i kommentarerna. Hur bra lungor har du? Försök hålla andan under hela videon. Jag räknar ner från 3, 2, 1. Går du dina promenader? Går du till gymmet? Rör du på dig? Vi är snart halvvägs igenom. Det kan vara bra att ta någon extra promenad om du har svårt att hålla dig mer än 25 sekunder. Faktum är att hälften av er kommer bara klara er till 50%. Så ni som lyckas hålla er längre, riktigt, riktigt bra jobbat. Nu är vi snart i mål. Lite till bara. Snyggt. Du har riktigt grymma lungor. Klarade du hela andningstestet? Glöm inte att röra på er. Ha det bäst. En spårvagn är på väg att köra på 5 personer. Du står vid en spak som byter spåret. Men om du drar i den spaken så drar en person istället för 5 personer. Drar du i spaken eller inte? Okej. Säger mycket om dig. En spårvagn är på väg att köra på 5 okända personer. Du kan välja att byta spår och köra på en kompis istället. Vad gör du? En spårvagn är på väg att köra på 5 okända personer. Du kan välja att byta spår, men då kör den på din lycka att en dag vinna 2 miljoner. Låter du spaken vara eller drar du i spaken? Kommentera nedan. Tyckte du om den här videon? Då får du gärna följa mig så gör jag mer sånt här innehåll. Ha det bäst. Har du tur i spel? Låt oss se. Bakom en av de här luckorna så finns en påse pengar. De andra luckorna, där är det bajs. Välj den lucka du tror priset är bakom. Jag ger dig några sekunder. Nu kommer jag ta bort en lucka. Där ser vi, det var bajs bakom lucka 3. Nu blir det däremot väldigt intressant. Jag ger dig möjligheten att byta lucka innan du öppnar den nästa. Vill du byta lucka eller behåller du den luckan du har valt från början? Rent matematiskt så har du faktiskt större chans att vinna om du byter lucka än om du inte gör det. Är du fortfarande helt säker på att du inte ska byta lucka? Om du byter lucka så har du 2 på 3 chans att välja rätt. Eftersom sannolikheten att du valde rätt första gången var bara 1 på 3. Ska du byta? Ja, för er som valde lucka 2. Sorry, men du skulle ha bytt. Priset var bakom lucka 1. Hur länge kan du hålla dig utan att blinka? Försök att inte blinka under hela videon. Från och med 3, 2, 1. Bra jobbat. Ja, eller sådär. Jag har inte kommit så långt än. Att inte blinka under en längre tid kan tyda på att du är ganska mentalt stark. Kanske redo för Robinson till och med. Vi är snart halvvägs igenom. Nu kan jag nog börja gissa på att dina ögon börjar bli lite torra, irriterade. Och du känner det här suget av att bara låta dig själv blinka. Under tiden dina ögon blir allt mer irriterade så vill jag påminna om att gå in på min profil här på TikTok, klicka på länken och följa mig på Snapchat så kommer jag fråga er vad ni tycker att jag ska lägga ut. Jag ger förslag på massa olika videoidéer. Bra jobbat. Snart i mål nu, vet ni. Och där. Där har vi det. Klarade du hela? Kommentera nedan. Håller du med mig eller kommer du be mig dra åt helvete? Låt oss se. Den här klänningen, vilken färg den har. Definitivt blå och svart. iPhone eller Android? Vad ska jag säga? Apple, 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 Apple. Allt bara funkar, allt är bra. Är ananas på pizza gott? Det är fruktansvärt gott. Pepsi eller Coca-Cola? Alltså jag... Fan, jag kan dricka båda. Men jag dricker mest Pepsi, så Pepsi. Vilket håll brer man polarbrödssidan åt? Det är det där hållet som är rätt. Och jag tror de flesta håller med mig. För, om du inte är en person som vill ha typ 4 cm tjockt smör på din macka, då är det andra sidan. Håller du med mig eller inte? Kommentera nedan.